provar. Lycka till, Erik. Din utmaning blir Iron Maidens Run to the Hills. Skandinavien, var beredda, för Erik är beredd med Run to the Hills. Du verkar inte ha några begränsningar. Det finns inga begränsningar. Hur stor kan du bli? Du är lite som en gladiator som är helt obesegrad. Man inte kan besegra. Jag kan inte prata längre. Skitbra! Erik, jag har sett mycket i mina dagar, men du lyckades fånga aggressiviteten, energin i den här fantastiskt svåra utmaningen som vi försökte testa dig på. Run to Globen! Yeah! Tack så mycket!